Så ni vet, man brukar säga så här att man ska jobba mot att bli sitt bästa jag. Man ska göra så gott man kan, man ska liksom kämpa på. Men jag undrar lite grann så här, när är man där? När är man sitt bästa jag? Och jag är lite trött på att vänta på att jag ska hamna där. Utan jag vill liksom vara mitt bästa jag. Så idag gör jag ett aktivt val. Jag bestämmer mig för att jag ska leva som mitt bästa jag skulle leva idag. Och jag börjar med min morgonrutin. God morgon förresten. Välkomna till en intressant, spännande vlogg. Så om jag vore mitt bästa jag, det absolut första jag skulle göra när jag vaknar, det är nog att bädda sängen. Så vi börjar nog där. Sängen är bäddad, nu måste vi nog få i oss lite vätska. Man blir ju uttorkad på natten och jag tror att jag skulle nog dricka vatten om jag vore mitt bästa jag på morgonen. Så vi tar och dricker lite vatten. God morgon, Mortis! Har du sovit gott? Hallå, älskling. Hur skulle ni leva om ni skulle leva ert bästa liv direkt när ni vaknar? Jag är väldigt nyfiken. Nu ska vi sätta på oss kläder. Och inte vilka kläder som helst. Träningskläder såklart. Vi tar och hoppar in i träningskläderna då. Så 1, 2, 3. Ah, nice! Då tar vi och tränar. För det hade produktiva Katti gjort. Tänk om det hade gått så där snabbt att byta om i verkligheten för övrigt. Shit, då hade man ju verkligen varit produktiv. Jag ska hämta en liten vattenflaska här bara och ta med mig till gymmet, tänkte jag. Det här är grenande aminosyror, BCAA, och aminosyror är protein, vilket är trevligt för våra muskler när vi tränar. Och just BCAA, grenande aminosyror, det är någonting som kan konkurrera ut det som gör oss trött i hjärnan, vilket är väldigt trevligt när man tränar. Egentligen mer, alltså riktigt bra för typ maratonlöpare eller sådana här. Som typ joggar väldigt långt. Kanske inte lika mycket för styrketräning. Men jag dricker mest för att det är gott faktiskt. Om jag ska vara ärlig. Men det har sina fördelar också. Nu ska vi ta och fixa håret. Och gå ner och träna. Så. Och sen behöver vi lite musik i öronen. Så. Headphones. Hej Mortus, vill du gå ut? Okej. Så. Oh my god, det är så kallt. Gud, det är jättefuktigt ute nu på morgonen. Nu stänger jag för jag ska träna, ja. Så jag har sprungit lite grann på löpandet. Nu ska jag ta och köra lite lätta knäböj har jag tänkt. För det är nog vad produktiva Katte hade gjort. Kanske inte lätta knäböj, men man måste ju börja någonstans.
Det är faktiskt väldigt kul att köra boxning tycker jag. Jag kan ingenting om boxning. Men det är liksom ett nice sätt att värma upp armarna, värma upp kroppen och sådär när man tränar. Eller ett helt träningspass bara när man står och boxas med den här. Som sagt, jag kan dock ingenting om boxning. Men jag vet hur man slåss om jag är förbannad. Så bråka inte med mig. Förresten, jag blir jätteglad nu när jag såg att min solrosblomma här har slagit ut. Jag trodde inte att den skulle slå ut. Planterade den utomhus och sen så tänkte jag, oj, hösten är ju typ här så den kommer ju inte hinna slå ut där ute. Så satte jag den i en kruka bara sen har den slagit ut här inne. Gud vad mysigt, nere i gymmet liksom. Jag har duschat och sen så har jag klätt på mig. Och nu så tänker jag att vi ska ta och äta lite frukost. För det tror jag att produktiva jag hade gjort efter att jag har tränat på morgonen. Så lite frukost, vi behöver energi och näring för dagen såklart. Så vi går in till köket. Okej, frågan är ju då, vad skulle mitt bästa jag äta till frukost? Jag tror att jag skulle käka ägg för att få i mig lite mer protein efter att jag har tränat. Jag skulle lägga till någon grönsak för det är någonting som jag tror att mitt bästa jag alltid skulle vilja äta till varje måltid. Så någon grönsak, kanske någonting fiberrikt också. Fiber är ju någonting som håller oss mätta vilket kan vara bra så här på morgonkvisten som man står sig lite. Vi behöver nog lägga till något hälsosamt fett också så att vi får i oss alla nödvändiga makronutrienter. Jag ska se vad jag har i kylskåpet. Okej, vi har inte så jättemycket grönsaker hemma just nu. Men jag har lite zucchinis som jag har odlat i trädgården här hemma faktiskt. Så vi tar fram dig. Kanske kan vara gott med lite tomater också. Där har vi hälsosamt fett. Här har jag mina ägg. Vi behöver lite mer kolhydrater. Kanske vi ska köra en riktig gedigen macka här alltså. Ta fram lite bröd tror jag. Vi har sånt här Raskers rostbröd hemma. Det blir bra. Okej, här har vi min frukost. Det är en macka här nere. Och sen så har vi ägg, vi har zucchini, vi har lite tomater. Vi har en massa olika nötter och frön. Och sen så har jag även lite rödlök på för det tycker jag ger väldigt god smak. Och sen lite keso på sidan. Jag tror det blir riktigt gott faktiskt. Där mackan är i magen. Helt klart godkänd macka för övrigt. Den var faktiskt väldigt, väldigt god. Jag satt och tänkte lite grann här medan jag åt på det här med att äta hälsosamt och välja hälsosam mat. Jag tänkte lite grann på min erfarenhet när jag har stött på patienter men också liksom ja, men i mitt vardagsliv med ja men nära och kära och sånt där. Att det många liksom gör och det tankesättet man kommer in i när man vill äta hälsosamt. Det är vanligtvis att man börjar förbjuda saker eller att man liksom vill sluta äta vissa saker. Typ som att man tänker så här, ja men jag ska inte äta godis på kvällen mer. Eller typ att man ska inte längre äta kolhydrater för att man vill gå ner i vikt om man är överviktig. Eller typ att man kanske inte ska äta mejeriprodukter längre. Alltså det är väldigt mycket så här, väldigt mycket förbud hela tiden. Och inte så mycket, ja men vad kan du äta? Och det är ofta där som jag har jobbat tidigare med att liksom få min klient eller få min vän till exempel att tänka mer. Ja men vad kan du lägga till i maten? Vad kan du äta för någonting? Kan du lägga till mer grönsaker? Kan du äta mer frukt under dagen? Om du sitter på din tallrik, vad kan du lägga till? Alltså äter du tillräckligt med protein? Äter du tillräckligt med kolhydrater? Äter du tillräckligt med fett och så vidare? Alltså gå bort lite grann från alla de här förbuden som man lägger på sig själv. Och istället lägga till möjligheterna. Vad kan du göra för att din mat ska smaka gott och samtidigt vara hälsosam? Liksom, i vilken riktning kan du gå? Det är någonting som jag sitter och funderar på nu när jag käkar min frukost. Kanske fick ni lite tips från mig också. Så, nu ska vi definitivt ta och fixa det här facet. Jag tror att mitt bästa jag, hon fixar sig i ordning varje dag.
Jag har bara tagit lite mascara här, lite ögonbrynspenna här och lite bronzer på, ja, på mig. Så that's it. Jag känner att jag behöver ingenting mer. Nu, frågan är, vad skulle jag göra nu efter att jag har tränat, efter att jag har duschat, efter att jag har ätit frukost och fixat mig? Jag har en typ dagbok där jag skriver in mycket saker, så här, saker som jag vill åstadkomma i livet och sånt där. Så vi kan kika lite i den boken där. För jag har liksom skrivit typ så här nya vanor som jag skulle vilja få in i mitt liv liksom. Så det kanske kan ge oss lite inspiration till vad mitt bästa jag skulle göra härnäst. Jag har den här dagboken i mitt kontor, så tänker att vi går in dit och kollar. Gud, kolla mitt skrivbord, massa saker. Men här har vi min lilla dagbok, kan man väl säga att det är. Så här har vi ett avsnitt som heter New Life, Habits I Would Like to Accomplish. Jag brukar alltid skriva på engelska när jag skriver. Men ja, jag vill träna 4 gånger i veckan. Det kan vi bocka av att vi har gjort idag. Vi har ju tränat. Läsa 10 sidor varje dag. Jag vill börja läsa lite mer. Jag vill gå 8000 steg varje dag. Jag vill dricka 2 liter vatten varje dag. Det här är någonting som jag är extremt dålig på. Jag är jättedålig på att dricka vatten. Men det första jag gjorde idag, det var att jag drack ett glas vatten. Sen drack jag vatten när jag tränade. Och jag drack ytterligare ett glas vatten nu när jag käkade frukost också. Så där känns det väldigt bra också. Jag vill äta frukt och grönsaker till varje måltid. Jag hade en hel del grönsaker till min frukost idag, så det känns också bra. Men ska vi se, ska vi ta och läsa lite grann helt enkelt då? Det är ju någonting som mitt bästa jag vill att jag ska göra. Så jag håller faktiskt på och läser 2 olika böcker just nu. Jag läser en som handlar just om vanor. Det är en jättepopulär bok. Ni kanske känner till den redan. Det är den här som heter Atomic Habits. Den är väldigt, väldigt bra. Men jag läser lite i taget liksom, för att den kan bli ganska mäktig liksom. För man vill ju implementera alla de här sakerna som de pratar om i den här boken. Jag kan highly recommend boken i alla fall om ni vill ha lite inspiration till att förändra era liv. Men sen så läser jag också, eller lyssnar snarare, på en bok som handlar om en man som överlevde förintelsen. Jag kommer inte ihåg vad den boken heter, men det är också en sån här jättepopulär bok, alltså typ en klassiker som jag inte har hunnit läsa än, som jag håller på att läsa just nu. Så tror jag att jag sätter mig och lyssnar lite på den ljudboken helt enkelt. Jag kom på att jag förmodligen inte bara skulle sitta still och lyssna på min ljudbok, utan om jag vore mitt bästa, mest produktiva jag, då hade jag nog gjort någonting samtidigt som jag liksom lyssnar på min ljudbok. Så vi kanske ska ta och plocka lite grann på det här skrivbordet, för det är nog någonting också som jag tror att jag, om jag vore mitt bästa jag, så skulle jag nog inte ha ett sånt här stökigt skrivbord som jag har just nu. Så vi lyssnar på ljudbok och sen tar vi och plockar undan lite grann här. Det är för övrigt den här boken som jag lyssnar på. Man's Search for Meaning, Viktor E. Frankl. It was not that which gave us courage. It gave meaning to our suffering, our sacrifices and our dying. Jag har ställt undan allting här från frukosten. Jag har startat diskmaskinen också. Nu har jag egentligen
två saker kvar som jag vill göra på min sån här morgonrutin. På min produktiva morgonrutin. Och det är någonting som har med reflektion att göra. Jag tror att om jag skulle vara mitt bästa jag och liksom fortsätta hålla igång det här att vara mitt bästa jag liksom på morgonen, då handlar det mycket om att utvecklas som person. Mycket reflektion helt enkelt. Och ett sätt som jag reflekterar kan vara genom meditation. Så jag ska sätta mig och meditera lite grann. Hej Randis! Vad gör du? Mediterar du också lite grann? Vad mysigt. Jag vill ha en väldigt lugn och avslappnad plats när jag mediterar. Och då är ju sängen ett väldigt bra ställe. Så jag brukar, eller brukar, det är inte ofta jag gör det här. Men det går i perioder och skulle jag vara riktigt produktiv så skulle jag nog göra det här dagligen. Men jag tar fram en app i min telefon som heter... Headspace tycker jag är väldigt bra, men de kostar pengar nu för tiden. Så då använder jag en app som heter Let's Meditate heter den. Så då ser det egentligen ut så här. Och sen så ja, trycker jag bara på play och sen så sitter jag bara och andas tillsammans med den här guiden typ. Det finns en som heter Beginner's Guide som jag tänker att jag kör nu. Many people assume that meditating or being in a meditative state means having no thoughts at all and being completely still. What you have to do is gently bring yourself back to the present moment without judging your thoughts. That is meditation. Det känns som att man har återställt sin hjärna efter att man har mediterat och jag tror att det är väldigt hälsosamt att bara sätta sig ner och göra ingenting än att andas. Låt tankarna komma, låt tankarna gå. Bara ta det lugnt. Och den som känner att de inte har tid för att meditera, det är de personerna som behöver meditera mest, tror jag. Nu ska vi fortsätta att reflektera lite grann. Och det tänkte jag göra genom att skriva lite dagbok. Hejsan Mårtus, sitter du här och myser? Vad mysigt, det är mysigt älskling. Någonting som är väldigt bra med att skriva dagbok regelbundet, det är att man får liksom mer en man får fram en tydlig bild av sina känslor och hur man faktiskt egentligen mår när man kan se tillbaks på det och läsa igenom det. Bra, tror jag, att kunna ha den reflektionen dagligen. Men ibland så kanske man inte riktigt vet hur man känner. Eller man vet inte vad man ska skriva eller sådär. Man vet inte vad man har för tankar, typ. Så någonting som jag kan skriva då är saker som jag är tacksam över. Så jag skriver liksom, jag gör som en punktlista. Bara skriver ner allting som jag är tacksam över. Jag tror att det är väldigt bra att öva tacksamhet också. För att det är väldigt lätt att man liksom klagar på saker och ting. Man klagar på det ena, man klagar på det andra. Men hur ofta liksom sätter man sig ner och reflekterar över allting som man är tacksam över? Det är ju inte lika ofta, tror jag, som man faktiskt gör det. Så det är bra att försöka byta ut all negativitet till positivitet istället. Och... ett väldigt bra sätt att göra det på är genom att skriva dagbok. Där så tror jag också att jag hade varit klar med min morgonrutin om jag skulle leva som mitt bästa jag skulle göra. Nu så tänker jag att jag kollar i min kalender, jag går igenom vad jag ska göra under dagen eller veckan och sånt där. Så där avslutar jag liksom min morgonrutin. Jag hoppas att ni gillade den här videon, att det var lite intressant och lite annorlunda liksom än vad jag brukar filma. Jag har inte så mycket mer att säga utan jag hoppas bara att ni har en fin dag så ses vi förhoppningsvis i nästa video. Och då tror jag att det blir en organiseringsvideo. Jag var lite osäker på vad jag skulle filma i den här veckan men det blir nog en organiseringsvideo tror jag om allting går som planerat. Men ha det så bra hörni så ses vi i den videon. Hej då allesammans!